Thank you everybody. You're going to see some very, very strong. Under fredagen skulle USA:s president Donald Trump underteckna två verkställande ordrar vid en ceremoni i Vita huset. Men istället lämnade presidenten bara rummet samtidigt som närvarande journalister försökte ställa frågor om den sparkade säkerhetsrådgivaren Michael Flynn, rapporterar CNN. Pressträffen inleddes med att vicepresident Mike Pence presenterade de verkställande orderna som hade att göra med USA:s handel med andra länder. Efter att Trump till synes glömde skriva under orderna fick den överraskade vicepresidenten springa och hämta mappen som orderna låg i. De båda orderna ska senare under kvällen ha undertecknats bakom stängda dörrar, rapporterar CNN.